Faktiskt fortsätta lite grann med Tord Grip här, som är här med anledning av boken Fotbollsspelarpojken. Och Spelarpojken, nu sitter du där med ditt dragspel. Ja. Det var så här du laddade inför matcherna, för dig själv? För mig själv, ja. Ja. Det gjorde jag. Det är ganska ovanligt. Ja, det är det. Men jag hade med dig i Japan och Sydkorea på VM. Så jag spelade där också, för vi var ju borta ett bra tag där. Så satt du på hotellrummet då och spelade för dig själv? Ja, det gjorde jag. Ja. Sen spelade jag på planet hem för alla. Ja, nu ska du få spela för alla som sitter och tittar på dig. Ja. Och det är en Drömmen om Elin. Som alla känner igen. Varsågod. Tack, Tord Grip, ja. Drömmen om Elin. Ja, någonting sånt där. Någonting sånt där som du laddade med. Tack för att du kom hit och lycka till med allt som du ska göra nu. För att jag har förstått att du ska leta efter släkt och andra saker. Ja. Eller hur? Du letar efter din familj och släkt tillbaka i tiden. Ja, det vet jag inte. Jag trodde du skulle få släktforska. Nej, nej. Det har min lillebror gjort jag tror en du gång i tiden. Fortsätt att spela, det låter ja, väl underbart. Ja, det ska jag göra. Tack för att du kom, Tord Grip.